Peter Gensel, vd för Svensk Elithandboll AB. Hur är känslan och läget så här två dagar innan SM-finalerna här i Malmö? Just nu är det lugnt i arenan, men det är klart att det är alltid lite pirrigt inför ett så stort arrangemang som det. Hur ser det ut med biljettläget? Hur mycket är sålt? Vi fick väl tillbaka ett par biljetter här tillsammans, ett par hundra biljetter från Lugi och från Alingsås idag. Så får vi se, lägger ut lite försäljning idag, men jag har god förhoppning om att det ska vara fullsatt och en lika fantastisk stämning som det brukar vara på SM-finalen här på lördag. Så de som inte har fått tag i biljett, de kan finns fortfarande chansen att få tag i biljett via nätet? Jajamän, och det kommer som sagt vara släppas under eftermiddagen här, ett ytterligare antal biljetter. Vad händer här i arenan och vad händer i Malmö från och med nu och fram till finalen spelas på lördag eftermiddag? Det är full förberedelser. Lagen kommer på fredag här och arenan ska iordningställas. De kommer att träna alla finallagen här under fredag eftermiddag och fredag kväll. Och sen är det två träningar på lördag morgon. Och sen ska vi försöka få till allt vad gäller produktionen. Synka allting så att det stämmer när det är skarpt läge på lördag. Lycka till. Tack så mycket.